Örjan Kihlström och Mattias Djuse på väg till vinnarcirkeln då efter att Winterburn har vunnit finalen i bronsdivisionen, och detta efter en fantastisk prestation från utvändigt ledaren där Winterburn tar hem segern tillsammans med Örjan Kihlström som ju körde hästen senast. Kunde du tro på den här prestationen med tanke på vad du kände den gången? Nej, inte att han skulle vara så här bra kanske, men de trodde väl istället att han skulle kunna vara lite vassare då. Han kändes jättefin i provstart och så att jag hade väl feeling på att han skulle kunna göra ett bra lopp, men sen att vinna med den här resan mot de här hästarna, det var väl ändå lite bättre än man kunde tro. Ja, för det var en fantastisk prestation han gjorde. Ja, det var det verkligen. Han fick gå tredje spår först och dödens resten och vann ändå, så det var riktigt strångt gjort. Hur upplevde du slutrundan av loppet? Hur var din känsla om du tar oss slutrundan och in till mål? Ja, men han kändes pigg och gåvillig hela vägen och kändes fortsatt ganska stark i sista sväng faktiskt. Så att, ja, det kändes att vi skulle vara med och slåss om det i alla fall. Vad tycker du om sättet han avgör över upploppet? Ja, det var ju väldigt fint gjort. Visar ju fin inställning och kämpar ju trots den tunga resan, så kämpar han och lyckas få nosen först. Grattis! Tack, tack! Säger vi till Örjan Kihlström och tar några ord med Mattias också som tränar Winterburn. Ja, hur var det att kolla det här loppet? Ja, men det blev ju tufft när han fick så tuff inledning, men han såg väldigt fin och han var ändå otroligt bra idag och känns finare nu för varje vecka senaste tiden då, så hade feeling för att han skulle göra en riktigt bra lopp, men sen att han skulle kunna vinna mot så här bra hästar på det här sättet, det var ju, ja, innerst inne kanske man inte trodde det, men man vet ju vilken otrolig häst kapacitet det finns i den här resten, och ja, idag fick han visa hur bra han är. Och ja, han gillar just det där och vinna lopp. Det här var väl 12:e seger nu för Winterburn. Är det just det som är hans bästa, att han verkligen vill vinna? Han har det där extra vad gäller mentaliteten. Ja, han börjar ju jättelovande sår, men sen har han problem med sina ben helt enkelt och kan inte starta på regelbundet, men det har han kunnat gjort i vinter, men då har jag tyckt att han inte varit riktigt i form som jag velat, utan sprungit lite på halvfart och var väldigt pigg och fin i veckan då, så vi ändrade lite små grejer inför det här loppet och sen bytte vi lite huvudlag också, så idag var han ju på tårna hela vägen och ja, då gick han ju som vi hade hoppats. Stort grattis. Tack, tack. Säger vi till Mattias Djuse och Örjan Kihlström som både tränar och körde då Winterburn som vinner bronsdivisionens final.